Mat, möten och vacker natur. På måndag börjar Skärgårdstugg i TV4. Här får ni veta mer. Vad hade du för förhållande till skärgården innan du spelade in första programmet? Ja, det är det som är lite roligt, va? Jag är ingen kille som lagar mat. Och jag är ingen skärgårdskille heller sen tidigare. Så jag blev ju alldeles chockad när jag fick förfrågan att om jag skulle vilja göra det. Varför jag? Men så kom jag på att det här är ju perfekt. Alltså, för att jag har ju fortfarande den här nyfikenheten på skärgården och vad det är för något och vilka det är som bor på ön. Sätt en tv-kille, ja, mig till exempel, och en av världens bästa kockar i samma båt och skicka ut dem i skärgården. Då blir det... det är inte ett program som jag har sett förut. Visst, det är lite matlagningsprogram, men inte bara. Och visst är det ett reseprogram, men det är så mycket mer än så. Men jag tycker att det är ett skönt program som man mår bra av, som jag mådde bra av att göra. Du har en kock också som är i programmet. Mikael Björklund. Ja. Ålänning. Berätta mer. Årets kock 2000. Mm. En underbart god och härlig kock som är så rund och härlig. Han älskar mat och han älskar att äta mat. Är det så? Ja, och smör i synnerhet. Nu ska jag göra det roligaste i mitt jobb. Äta. Jag är ju faktiskt ingen kille som lagar särskilt mycket mat själv. Nej. Så jag blev ju så bortskämd under den här inspelningen. Så det var den godaste tv-inspelning jag någonsin gjort. Men han står för det kulinariska. Och du står för? Jag står för upptäckterna på de olika öarna som vi kommer till, kan man säga. För som ignorant stadsbo som jag då, så kan jag tycka att skärgården, ja, det är lite öar och lite vatten. Ja, och med farbromärker och lite strömming och sådär. Men det är ju mer än så. Alltså. Och jag tycker det är intressant att träffa de här människorna som jag åker runt och träffar. Då, för att de själva, säger de i alla fall, många av dem, tycker inte att vi är ingen särskilt med skärgårdsbor. Vi är som alla andra. Så där fort gick inte vår båt, skulle jag veta. Vad sägs om ett komplett golfset med vagn för 2495 kronor och golfskor för 595 kronor? Soppan för att inte det ska bli tråkigt. Vi liksom ligger lite frenesi i vår image. Vi har legat i topp år efter år när det gäller att ge en bra pension. Vi ger dig lite mer att leva för, helt enkelt. Det är ju samma vad man gör. Vad man gör någonting. Vad för sig. En av Sveriges mest populära män är aktuell med sitt första soloalbum. Tiden den har runnit under broarna där livet flyter fram. Med låtar från hela livet. Som man bara himmelen fann. Drömmarnas hamn i min famn hos Amalia. Albumet Lasse Kronér finns ute nu.
Är du redo att bli förvånad? Xenonlampor ger optimal belysning av vägen. Vindrutetorkarna slås på automatiskt. Hydraktiv trefjädring avläser vägen. Ett nödbromssystem som minskar bromssträckan. Teknisk innovation ska leda till utveckling. Nya Citroën C5. Innovativ teknik i din tjänst. 1999 kom det första orangea kuvertet. Förra året kom ett till. Nu kommer det för tredje gången. I år är det orangea kuvertet lättare än någonsin. Gregorian, Masters of Chant. De vackraste poppärlorna i nya stämningsfulla versioner. Gregorian, Masters of Chant. Albumet finns ute nu. Hallå! Vad är det då? Skulle du kunna komma in, ska jag visa en grej. Det blåser och drar och så brummar det från ventilationstrumman. Ja, upp. Vilket jättehål! Har du sett? Helvete. Har du inte märkt något? Du har legat här i 4 år. Där. Genom med denna klarblåa himmel över Visby när vi nu drar igång kvällen. Kollan 17. Babilau, blir du mamma? Oh, it's you again. I give up. Every night, same thing, huh? 70. 7, 0. Same. But different. 4. 1, 4. Nu är det extra höga vinster på Keno. Med ett nytt erbjudande varje dag. Hon heter Anastasia. Anastasias debutalbum Not That Kind har sålts i 3 miljoner exemplar i Europa. Anastasia, Not That Kind, nu i din butik.